Nej, det är ganska sjukt. Faktiskt. 25 års tradition. Mm. Kaching! Filma den här sen. Men sluta! Sluta mobbas! Hej allihopa och god morgon på er. Hoppas allt är super duper duper bra med er. För det är faktiskt bra med mig. Fast det är inte morgon. Klockan är 23. Och det här är faktiskt första dagen på 2 veckor som jag är ledig. Alltså jag har sovit till klockan 12 idag. Jag är lycklig. Sen har jag haft sån träningsverk i mina ben så jag har inte kommit upp ur sängen. Men det här är då lucka 3 i min lilla advent, eller julkalender. Och idag är första advent, så glad första advent på er allihopa. Nu är det så att jag har pratat ganska mycket om, jag tycker att julen är full med traditioner och grejer. Så idag ska ni helt enkelt få följa med på en tradition jag har i min familj. Som vi alltid gör varje år. Och jag tänker inte säga riktigt, för jag ska åka iväg till ett ställe och det är då liksom själva traditionen börjar, eller vad man nu ska säga. Men är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så är ni direkt med i Glädjespridarfamiljen. Följ mig även på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför den här lilla YouTube-rutan jag är just nu. Så ja, det är väl det jag ska säga. Jo, det är jättemånga av er som frågar om mina outfits, vad jag har på mig varje dag på Instagram och grejer. Så jag tänkte bara dra det lite snabbt. Dagens outfit består av ett par byxor, jättesnygga, från Mad Lady. Och även en tröja ifrån Chiquelle är det. Så simpelt, så enkelt vad jag kläder idag. Nej då, men jag tycker att vi kör igång med den här dagen. Så woohoo! Shit, vad mörk videon är just nu. Men min morbror är här och han ska nämligen köra in mig. De har varit och fikat lite hemma hos oss. Så de ska köra in mig till ett ställe in i stan som jag ska berätta för er. Men så nu ska jag sätta mig i bilen och åka dit. Alltså jag är så taggad, jag älskar det här nu. Jag vill verkligen få julkänsla, jag vill pynta mitt rum. Det är fint, Kattis. Kunde jag ha bäddat lite innan jag tog slockna i natt på soffan, jag låg och kollade på film. Men i alla fall, jag ska åka in till stan nu. Så. Det är barnsäget, tack så jättemycket för skjutsen då. Ja, det gör jag. Ja, hej hej. Så där då, jag har på mig min luvjacka och min fula gummisnod som ni såg där som är rött. Trocadero Zero for life. Nej, jag är hos min gudmor. Och hon har ni faktiskt inte träffat, fast hon har alltid varit i bakgrunden utav mina videos skulle jag vilja säga. Eller under den senaste tiden, hon har varit i bakgrunden. Så det är lite sad face över det. Men vi ska in till henne och då kommer även min stora syster och min lilla vovve och sen lilla Milo, alltså jag är ju moster, så han ska vara med för första gången. Och vi ska baka lussekatter. Och det är så att det här har vi gjort som sagt i många, många år som vi ska räkna ut nu när jag kommer in. Och grejen är då att vi brukar alltid baka först och sen efter vi har bakat så kommer mamma, pappa och några vänner till min gudmor och fika lite. Och sen efter det så brukade vi alltid göra så att vi gick på fyrverkerierna som var i Uppsala. För i Uppsala så var det en tradition att varje första advent så hade de typ 2-3 låtar över stadsträdgården som de, eller botaniska trädgården. Hej Fuffy! Hej Ertigryn! Där kom han, nu hörde de att jag var där. Hej Inger! Hej! Nej, men då hade de fyrverkerier som de sköt. Och då hade vi som tradition att efter vi hade fikat lussekatter och druckit lite glögg så gick vi dit, kolla, och sen så gick vi tillbaka, drack lite mer glögg och sen åkte vi hem. Men nu är det så, tyvärr, att den här traditionen har ändrats lite på grund av att de har slutat göra de här fyrverkerierna för det är inte miljövänligt. Så nu är det mer att vi åker och bakar, fikar, sen brukar vi kunna ta en sväng på stan för det är så mysigt. Hej, Hjärtegryn! Hej! Jag ser ut som dig, jag är lika fluffig. Nå, nu ska vi gå in. Kolla! Hej. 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 Har du blekt pälsen? Nej, jag har ny. Jag sa det ny. Jag har ny jacka. Mm. Det är så fin. Ja, så bra. Hej syster. Hej Milo. Får jag bära? Mm. Han älskar ju att dra i mitt hår. Hej hjärtat, kommer du också? Ja, du sitter där nere nu. Hej Milo hjärtat. Drar i håret. Au, au, au. Sist när jag höll han så drog han mig faktiskt i näsan. Och det gjorde jätteont. Hej, jag tycker det. För er som har mig på Snapchat så kanske ni känner igen de här växterna som jag har i bakgrunden. För jag brukar ju ofta vara här. Och då brukar jag alltid fota de här växterna. Får nog jättemycket kaktusodlingar och grejer. Men någonting, grejen är så här, vi har ju gjort det här sedan jag var liten. Och när jag var liten, alltså jag har fortfarande mycket fantasi. Men grejen är så här, att när vi bakar lussekatter brukar inte jag göra, du vet, de här vanliga kringlorna. Utan jag brukar alltid göra katter, hundar, ormar och allt det sånt där. Så nu har det blivit liksom den här uppdelningen att de två får börja, alltså syster och gudmor. Så får jag sitta och vänta lite. För att jag har ju min fantasi att ha lite längre tid på mig än de.
Jag tycker det är kul. Men i alla fall, jag tänkte visa en sak som är ganska sjuk. Min gudmor har jag varit med sedan jag var liten. Hon har hjälpt mig plugga. Det var hon som hjälpte mig med engelskan och allt möjligt. Har ni sett på min studentvlogg, förstår ni vad jag menar? Men grejen är så här också att hon har ju varit med, som sagt, i hela mitt liv. Och hon har sparat saker som jag har gjort, eller min syster har gjort. Och den här... Kolla, det är en iglo gjord av sockerbitar som jag gjorde när jag var 6 år gammal. Och alltså, kolla på den. Jag tycker den är jättefin. Eller den är inte jättefin då. Men alltså, det är så här, det är också så här att hon har sparat det. Samma sak med den här duken som ni har under här. Den har min syster gjort när hon var liten. Alltså jag tycker så här att spara såna här saker av minnen, eller alltså saker man gjort sedan man var liten, eller traditioner. Alltså jag älskar sånt här, jag tycker det är så mysigt. Fast just nu väntar jag på att tillbaka. Nej, men det var ett år sedan. Kommer inte ihåg hur man gör. Ska man rulla ut den? Mm, och sen delar man upp det i små bitar bara. Ja, då så. Kattis kan det här. Masterchef, nu ska jag bli... Varje gång jag säger masterchef, då går det illa. Så jag får inte säga att jag ska bli masterchef. Ja, jag ska snart ägna mig. Kommer du ihåg, Kattis, att du tyckte att jag skulle söka till masterchef? Ja, det tyckte jag. Mm. Det har Mattias också sagt. Ja. Och likadant bak... Det är ju så här nämligen att min syster, hon är jätteduktig på att laga mat. Hon fick ju de där positiva sidorna. Och jag fick väl inte det. Fitt och fitt, man får väl jobba lite större. Du har ju inte sett när jag har misslyckats. Nej. Och du har ju sett när jag har misslyckats. Ja. Du skulle ju ha varit med när jag brände popcornen i mikron så illa så att påsen var på väg att börja brinna. Nej, det har ju jag gjort. Det osar svart rök från mikron. Om jag riktar mig lite snett så här så kanske ni ser lite bättre. Okej, okay, jag ska visa hur man gör någonting. Förhoppningsvis fint nu då. Så, kolla. Och så bara, dah! Nej! Så failar jag såklart. Kolla, det är ett missbildat hjärta. De blir inte alls fina. Du får ju filma den här sen. Men sluta! Sluta mobbas! Nej, men vadå? Det är inget fel på den. Den är bara lite annorlunda. Sluta, den observera då att de här har inte Katarina gjort. Är man lilla syster så... Men vad har hänt med det här hjärtat då? Det ser ut som en bajskorv. Ja, men det är jäst. Jag vill inte få med längre. De första är klara. Hoppas vi. Kolla vad fina. Var den tung? Ja. Nice, kolla. Och nu kommer Wolfie. Var det han då? Han kommer ju lätt vilja ha det här. Oj, shit, kan vi ställa dem där? Där kommer han. Nu känner han lukten. Känner du lukten, Wolfie? Hej, Edis. Hej. Har ni sett den här då? Kolla. Till Inger. Katarina. Det var typ första gången jag skrev mitt namn, tror jag. Och den har jag målat. Kolla vad fin den är. Och sen där. De är ute. Nu kommer inga här. Glömde jag dem? Ja, det gjorde du. De är redan ute. Alltså, de blev ju bra. Ja, jag kände doften. Det var ett år så var det... Det var inte bullar vi bakade. Utan det var snarare handvärmare. Eller så här lägga... Ni vet sådana som man finns på olika ställen. Så kan man köpa som kuddar du kan lägga i vantarna för att de ska bli varma och sånt där. Men bullarna blev så stenhårda att man kunde ha dem i vantarna och värma sig med dem. Och Kattis, du var inte med. Nej, inte det året. Det var inte jag med. Men alltså nu, hur länge har vi gjort det här nu? Hur länge har ni gjort det här? Jag letade i albumet för att se när första bilden var. Men jag tänkte, för du var ju 5 år så... Ja. Du, vilken var 5 år? Ja, kanske. Ja, då är det 24 år. 24 år? 24 året i år. 24 året. Det blir 25-årsjubileum nästa år. Ja. Nej, det är ganska sjukt. Faktiskt. 25 års tradition. Mm. Kaching. Och sen kommer lilla Milo och vill vara med också. Ska du vara med varje år också? Ska du också stå och baka? Ja. Hallå, hallå. Det är kallt ute, regnar det någonting? Nej, jag vill skjuta. Kom här. Kolla, kolla! Kolla vad fina de blev. Kolla mina hjärtan, de blev ju lite missbildade om man får säga så. Men nu har alla börjat komma och du är jättesugen. Wolfie älskar lussekatter. Mm.
Skål, skål. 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 God första advent. Mm. Det är samma. Kul ni är här. Hur långt är jag? Ja, hon har väl uppsatt. Ja, det har vi. Ja, det har hon. Men jag tror att missa och missa. Jag tror att hon är väldigt duktig med det. Sitt fin. Varsågod. Då, gott. Nu, som sagt, i och med att det inte är fyrverkerier längre, så ska vi ta en liten promenad ner i Uppsala city och kolla på belysningen och lite sånt där. Så nu ska vi dra på oss kläder och vi har haft supermysigt och bara suttit och snackat lite skit. Vad är det, lussekatter och drickit glögg och lyssnat på julmusik? Alltså det är såhär, så mysigt. Eller hur, Wolfie? Alltså jag vill inte säga att jag blir tårögd. För det säger jag så ofta, men jag vill inte säga att jag blir tårögd över hur fint det är i Uppsala när de har liksom tänt alla lampor. Det är lite tråkigt att det regnar och det är lite fuktigt ute. Men det är så jättemysigt. Och för er som har sett min life update och ja, men jag har berättat om hur jag mår och så. Och jag vill inte att fortfarande att ni inte ska fråga vem det är. Men jag har en anhörig som ligger på sjukhus. Så nu ska vi upp på Akademiska sjukhuset och hälsa på den. För jag pratade ju även igår om ensamhet på kanalen. Jag pratade om jag menar, att det är många under jul som är ensamma och liksom sånt där. Och nu ska vi upp och hälsa på den personen. Och sen ska vi gå tillbaka till gudmor och äta lite middag. Men jag tycker det är så fuktigt kallt ute, man fryser liksom av fingrarna. För jag glömde mina vantar hemma. Men vad tusan, julen är på väg. Jag känner så här, jag vill bara andas lite så här. För grejen är så att, att ha en alltså närstående eller anhörig eller vad det nu heter på sjukhus som betyder mycket för en och så, det, alltså, det är otroligt frestande och krävande på en själv. För det blir liksom, men det blir liksom en tyngd. Men det känns otroligt skönt att nu den som är nära mig har blivit lite bättre. Men jag tänkte även prata lite, för jag tog upp det på min Snapchat, tror jag det var igår kväll. För att jag jobbar otroligt mycket just nu. Jag brukar stå i butiken och sen brukar jag även stå i en bar. Och sen håller jag på med YouTube nu varje dag. Och då säger, var det någon som skrev, ah, men du jobbar så mycket, det tyder ju på att du är intresserad av pengar, eller att du är pengaintresserad typ. Eller alltså liksom vända det till att jag bara gör det för pengarna. Och grejen är att jag älskar att stå i butiken, det är ju skitkul. Och jag älskar att stå i en bar, för då får jag göra drinkar, det tycker jag också är jättekul. Och sen så älskar jag hålla på med YouTube. Så jag gör de här sakerna enbart för jag tycker det är kul. Skulle jag ha ett yrke som jag inte tycker är kul och gör det bara för pengarna, då skulle jag definitivt inte vara där. Självklart, vissa har ju inte chansen att kunna göra det som jag gör. Och kunna göra så. För grejen är att jag vill inte att mitt liv ska vara beroende av pengar. Jag vill leva mitt liv precis som jag vill. Inte vara beroende utav att gå till ett jobb som jag känner varje morgon, nej, det här vill jag inte göra. Och där sa jag till mig själv när jag var yngre. Och då sa jag att jag tänker skaffa mig ett jobb som jag älskar, så det blir aldrig jobbigt. Så att jag ser det inte som att jag jobbar. Jag ser det liksom inte som ett jobb. Alltså jag gör min hobby till mitt jobb. Ni förstår vad jag menar. Jag vill bara medge det. Och grejen är att när du har någon som mår dåligt, så försöker man kanske tänka bort det från det. Vissa sätter sig och mår jättedåligt, och jag har haft den perioden. Men nu håller jag på och försöker liksom trolla bort min hjärna och tänka på annat. Och det är nog också varför jag tränar. Eller och varför jag tränar också, men också varför jag jobbar så otroligt mycket som jag gör. Men jag tänker, jag vill bara klargöra det lite. Men nu är jag tillbaka, eller på väg tillbaka hem till gudmor. Och ska äta lite. Så det blir mysigt. Fast jag känner att om jag behöver använda ett specifikt ord som kanske... Aj, shit. Alltså, man vet att man har tränat ordentligt när man knappt kan lyfta upp sin egen mobil, för det gör så ont i ens armar. Men ändå, jag är hemma nu. Jippi. Vi hade det jättemysigt, jättetrevligt. Och jag tänkte lite på det där angående när vi satt och fika. För att vi var bara tjejer runt bordet. Men alla männen kom sen. De kom lite sent. Men alltså jag bara kom att tänka på det. Det såg lite roligt ut. Men jag ska redigera den här vloggen, så ni får upp den imorgon bitti till klockan 6:30. Eftersom varje vardag kommer upp videos klockan 6:30 och helger 8:30. Och imorgon ska jag iväg på ett jobbmöte klockan 10, så det blir inte mycket sömn. Dessutom ska jag gå och träna. Vad var det mer skulle jag göra? Ska träffa lite folk. Vad har det mer? Och sen ska jag väl helt enkelt åka hem och filma morgondagens video. Woohoo! Alltså jag är så jättetaggad på det här. Jag tycker det är skitkul. Men grejen är så här att, kan ni tänka er att jag skulle egentligen sitta
eller igår då, det blir ju, eller i lördags när det var den 1 december, skulle jag egentligen sitta på ett flygplan på väg till Thailand, för jag skulle ha varit där idag med jobb och massa sånt där. Så det, alltså, kan ni förstå att jag gav upp en biljett för att åka till Thailand, till värmen, till alltså när jag tänker på det, jag bara, shit vilken ångest jag fick. Nej, så ska vi inte säga. Nej då, men jag hoppas i alla fall att ni tycker att det var roligt att följa med idag. Kommentera jättegärna videos ni vill se mig göra, som kanske har med julen att göra, eller bara helt enkelt någonting annat roligt ni vill att jag ska göra. Så ses vi som sagt redan imorgon. Och är det så att det blir något problem med videos, eller att de kommer upp senare eller någonting, lägg till mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför just YouTube. För där lägger jag även upp liksom ifall det händer någonting, till exempel om datorn krånglar eller vad som helst liksom. Så lägg till mig där. Ja, prenumerera på min kanal ifall ni är nya här. Och glöm inte, tills vi ses redan imorgon, var dig själv, älska dig själv alltid. Puss, love you, bye.